vänta. Sitta hit. Är det en stor fisk? Ja, jättestor. Okej, veva, veva nu. Och ska du hålla? Du får inte tappa spöet. Fan. Åh, det här skulle... Veva, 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 veva. Hur känns det? Går det bra? Ja, jättebra sagt. Veva, veva, veva så lite lossna. Var beredd nu ifall den rycker till. Kommer den nu? Kan du hjälpa mig? Jag... Ja, filma du då. Du får inte tappa kameran. Titta bara i den. Kolla! Kolla! En 10 kilo! Så gör den med min hammare. Jaha Elias, hur känns det? Bra. Slet den mycket? Ja, jätte. Alltså var den stor? 10 kilo. Jag ska torka skallen så jag kan ha den på mitt. Ja, nu har du fått en större gädda än vad kompisarna brukar få. Ja. Den är väldigt stor den här. Mm. Och vet du vad det värsta var? Nej. Att den är på att slita dig ur båten. Ja. Åh, vilket hugg! Coolt va? Det här, det är ingen liten skit, nej. Kan du ta om? Du, vad tror du om det här då? Tror du kommer orka bära hem den? Nej. Tror du inte det? Har vi en skottkärra med oss? Nej, vi har ingen skottkärra med oss. Men det var en ganska fin fisk, va? Ja. Ja. Ska vi få hem den? Jag vet inte riktigt. Alltså jag får nog bära den, men då kan jag inte hålla dig i handen. Nej.